vi skrika? Ja, ja. Vänta, nu vet jag. Du är skitspännande. Men du kan inte hålla för. Du fuskar. Nej, men du, där har du inte några. Om jag andas in så skriker du. Va? Men du ska ju skrika. Du fick inte vara kräck. Åh jävlar, det känns. Om jag spottar mitt tuggummi. Kanske du får det. Om jag kissar. Du kommer fastna. Fan, jag kommer höra mig skratta på den här. Är det då? Där fick jag fjomp. Wow. Nå då? Det är såhär vi...